Nu ska vi sitta på mamma när mamma gör jihad. Har du laddat den? Ej, peka inte på oss! Åh, subhanallah! Det var häftigt! Allahu akbar! Alla vi ser här har rest från Sverige. Sammanlagt är det 300 som åkt från Sverige för att ansluta till världens värsta terrororganisation. Många tog med sig sina barn. Vi kan se hur delaktig hela familjen är, även riktigt små barn. De introduceras till och görs delaktiga i Islamiska statens grymma och blodiga våldsideologi. Flera av de barn som varit där är nu tillbaka i Sverige och går på dagis och i svenska skolor. Här förbereder sig en man för att gå ut i strid. Också här ser vi hur barnen är med och involveras. Men förberedelserna kan börja långt tidigare. Som här, där en jihadist i ett kök i Sverige lär sin son använda vapen genom att skjuta med luftpistol mot ett paket kalaspuffar. Ska vi sitta? Snart ska den här mannen berätta för sina barn att han dödat en man. Han ska också förklara hur det gick till. Inget undanhålls barnen. Barnen får också leva med att pappa kanske aldrig kommer hem igen, utan när som helst kan dö som martyr. Och att det, i den här världen, är något att glädjas åt. Parfym, om jag blir shahid också säga, åh, han kallar parfym. Allt är mys. Nej, inshallah, om du blir shahid, då kommer du. Du kommer lukta mycket, mycket bättre. Ska jag råka och hjälpa dig? Idag har enligt Säpo 150 av de vuxna svenska IS-jihadisterna kommit tillbaka och lever i Sverige. Hur många barn de haft med sig är det ingen som riktigt vet. Habibi, jag vet. Du får liten så. Du får vänta lite till. Han vill också med.